There's a strawberry and a summer feeling. It's a wonderful one. I want more babies and a summer feeling. It's a wonderful and warm. Breathe me in, breathe me out. And I don't know if I could ever go without watermelon sugar high. Watermelon sugar high. Watermelon sugar high. Watermelon sugar high. Strawberries and a summer feeling. You're the end of June. And I want more berries and a summer feeling. Hey, getting washed away in June. Cause breathe me in and breathe me out. And I don't know if I could ever go without watermelon sugar. Watermelon sugar. Hur ni kan sitta ner där, det förstår jag inte. Det här var det mest intressanta vi har haft för länge. Ja. Vad säger du? Ja, vad ska man säga? Sir Kaspar, får man säga. De brukar säga så här att pengar aldrig sover. Hej! De brukar säga att pengar aldrig sover, och det är ju tydligen inte våra nationalskatter hellre. Jag måste säga att otroligt vilken energi du ändå levererar trots allt. Och under hela det här förloppet så satt jag bara njöt och tänkte så här: det där är våran egen Jamiroquai 2020, och han hade en fantastisk karriär. Bra! Jag ser att du tänker att det är något som inte lirar med Kaspar och hotellrum. Jag vill att du ska sova under en välvald ek, sådär närodlad som du är. Men, den här låten, Harry Styles-låten, jag har inte liksom gillat den låten mycket, så mycket. Men du liksom förvandlar vad som helst till liksom förtrollat. Du får väldigt mycket lovord, men vad ska vi göra? Det var verkligen härligt. Och du visar nya sidor. Du behåller det som vi känner igen, som är Kaspar. Men du visar också på någonting nytt, och det är så spännande. Och att du får... Det känns som att du är så nära, fast att du är i ditt rum. Och det är mäktigt. Stylingen också, lovely. Vad säger Nicky? Ja, det är...